Sidan 22. Du är min man, och jag vet du gör så gott du kan, fast du inte tycker att du räcker till. Men du får tycka vad du vill, jag älskar dig, och jag vet du måste tro på mig. Det betyder verkligheten är nere, du kan ta dig nu.